Lasse Berghagens otäcka stalker i Logen, talar ut om stora skräcken, glömmer aldrig det där ögat. Lasse Berghagen var en av våra största och mest folkkära artister genom tiderna. I en allra sista intervju med Mark Levengood berättar han om när han upptäckte en otäck stalker i Logen. Lasse Berghagen var en underhållare av rang, och genom åren hann stjärnan bli otroligt älskad och hyllad. Han var omtyckt av såväl artistkollegor som svenska folket, och under sin nästan 60 år långa karriär fick vi inte bara ta del av hans fantastiska musik. Han var även skådespelare, en hyllad programledare och en utmärkt författare. Men den 19 oktober somnade stjärnan in för gott. Lasse hade då varit sjuk en längre tid och hans kropp återhämtade sig aldrig från den hjärtklaffsoperation han genomgick i september. Lars Berghagen, vår Larsan, har idag stilla somnat in efter en längre tids sjukdom. Som vi tidigare berättat genomgick han en hjärtklaffsoperation i september som kroppen aldrig återhämtade sig ifrån, skrev familjen i ett mejl till TT. Lasse Berghagen i hemlig intervju med Mark Levengood. Men kort innan sin död spelade han och Mark Levengood, 59, in en dokumentär för TV3 via Play. Det fick namnet, Sista ordet. Mark Levengood gjorde den varma intervjun med Lasse Berghagen för ett år sedan. Ingen av dem visste då när avsnittet skulle sändas. De visste bara att det skulle ske efter att Lasse Berghagen gått ur tiden, står det i pressmeddelandet. Bara hans allra närmaste, Lasses fru och barn visste om att intervjun med Mark spelades in i syfte att sändas efter Berghagens död. Lasse valde att berätta för sin fru och sina döttrar om intervjun så de visste om den. Produktionsbolaget har även varit i kontakt med familjen senaste dagarna om att programmet nu kommer visas. Ingen har fått se något innan utan råmaterialet har förvarats i största hemlighet och klipps just nu. Allt råmaterial kommer sedan doneras som ett kulturarv till Kungliga biblioteket, säger hon till Nöjeslivet. I intervjun pratade de bland annat om Lasses barndom, om livets upp- och nedgångar, Lill-Babs, skilsmässan i offentligheten, kärleken till hustrun Eva och döttrarna Malin och Maria. Men de pratade också om döden, om det som kan tänkas hända efter detta och om de som man lämnar efter sig. Lasse fick också frågan om hur han önskar sin begravning. Under de allra sista minuterna av programmet får han också chansen att skicka en sista hälsning till svenska folket. Lasse Berghagen om ett minne från Allsång på Skansen. Under den långa intervjun pratade de naturligtvis också om Allsång på Skansen. Mellan 1994 och 2003 ledde stjärnan Allsång på Skansen. Det var under hans programledande som programmet ökade enormt i popularitet. Alla ville se programmet från Skansen och det var så mycket folk att Lasse tvingades ha poliskortege för att komma upp. När Lasse får frågan om han har något speciellt minne från den perioden, svarar han. Faktiskt, Håkan Hellström. Håkan var med, och jag tror att det var första tv-programmet han gjorde. Han kom in i sjömanskostym och sjöng riktigt dåligt, men hoppade omkring och var glad och drog med sig publiken. Nej, men sjömanskostymen och hans framträdande slog ju till 100%. Alla var så nöjda och glada och Håkan också. Jag tror, Håkan får väl ringa och rätta mig om jag har fel. Men jag tror Håkans karriär började med det framträdandet, säger Lasse. Lasse Berghagen talar ut om otäck stalker.
Mark frågar om det finns någon gång publiken, som Lasse älskat så mycket, blivit för mycket för honom. Lasse menar att det aldrig hänt någonting när han stått på scenen, men backstage har det hänt saker som han inte varit bekväm med. Jag satt på en krog i Växjö, jag hade jobbat och satt i logen och sminkade av mig. Då kände jag intuitivt att någon tittade på mig. Jag vet inte hur det kommer sig, men då vände jag mig om och såg i garderobsdörren en liten springa ett öga som tittade in. Det var hemskt, berättar Lasse. Han tillägger. Men då får fan i mig, så jag reste mig upp och slet upp dörren. Där stod en kvinna och jag sa, här ska du inte stå. Så tog jag tag i henne och förde ut henne, bestämt men varsamt. Där stod någon vakt och så sa jag att den här kvinnan ska inte vara här inne överhuvudtaget. Men jag glömmer aldrig det där ögat som tittade på mig. Det var väldigt obehagligt, säger Lasse och Marco flikar in. Som en skräckfilm, hemskt.